Emil Nilsson, GIK, ni vann precis med 7-5 mot Linköping. Hur går tankarna direkt efter? Ja, det är ju jätteskönt. Vi vet att de här poängen kommer bli väldigt viktiga i slutändan sen. Nu när de norra lagen har mött varandra så har de knapprat in på oss. Så vi vet ju att de här poängen är riktigt viktiga i slutändan, så det känns riktigt skönt. Ja. Det var tredje gången gilt. Ni förlorade två första mötena. Vad var det som gjorde att ni vann idag? Jag tycker det senaste så har det känts som att vi liksom har höjt upp bolltempot och börjat spela mer rakt. Allt behöver inte vara så snyggt hela tiden. Sen bjuder vi på ganska snygga mål idag med, men vi spelar mer rakt och tar lägen när vi får dem. Krånglar inte till så mycket. Ja. Du inledde målskyttet. Var det som fick spelet att lossna? Ja, alltså, våra femma går jättebra idag. Jag tycker vi spelar rätt bra i första perioden också. Kom inte riktigt till de bra lägena. Sen så efter det så känns det som att våra femma bara trummar på resten av matchen. Får tacka Glimberg för den passen också bakom ryggen. Okay. Din egen insats idag, vad tycker du om den? Jag får säga att jag är väldigt nöjd med det defensiva spelet. Vi går ju på 2-5 väldigt hårt idag. Så jag känner att man fick ta mer ansvar defensivt. Man kan inte välja att gå alla gånger framåt. Då orkar man inte. Så man får spara lite på energin. Så jag är nöjd med det defensiva. Det är ju precis slut här mot Linköping. Nu har ni en ny match mot Helsingborg på lördag. Vad tror du om den? Det är väl en match som kommer vara lite mer spelande lag skulle jag säga. Linköping är jätteduktiga på att spela, men de har ju mer en tyngd. Helsingborg vill ju också gärna rulla mycket boll som vi. Så det handlar om att vi kan straffa dem på kontringar. Som jag sa i den förra intervjun, att ligga på rätt sida och samla upp bollarna när vi väl får dem och gå rakt mot kassa liksom.